det är något chall just för stunden för mig i alla fall. Men det, vi kör vidare. Här har vi alltså Civ 5 igen. Continue my journey. Thank you. Och det vi gjorde var ju att vi försökte ju ta, slå ut den här arten, håller på att säga, med rasen. Vad heter det? Attilas. Attila the Great of the Huns. De ska vi ju döda. Vi expanderar ju två städer här. Vi har ju någon arbetare här ute och håller på att fixa till mina eller spices här. För att förbättra mina städer. Jag ska bygga lite mer militär, håller vi på här. Jag tror att jag kan förklara krig. Här har vi även en chariot archer. Och sen ska vi ta över de här två städerna. Han ska ut ur tiden. Det är det handlar om. Och det är helt enkelt in next turn. Och det blir ju även då att vi ska ta över den här barbarkampen. Vilket gör att vi även får massa culture. Så att vi kan få mer såna här... Fan, nu kommer jag inte ihåg någonting. Policies, så är det. Så nu, där har vi 25 guld. Tackar vi inte nej till. Jag brukar givetvis alltid när jag spelar det här spelet ha problem med happiness. Så det är som brukligt även denna gång. Och production var klar här. Vi hade en till worker klar. Det var ju grymt. Vi har ju en båt med 13 turns. Känns lite för långt för stunden att göra det. Ska vi fortsätta försöka få ut honom? Culture. Bra, vi kör 10 turns där istället. Och vi har ju... Du är väl, hoppas jag på... Jag tror det, att du håller på att heala dig. Jag tror vi kör så. Units need order. Pausa dig en stund till. En worker, kan vi... Requires masonry, då hade vi inte en horses. Spices, vi går in och tar spices. Pengar är alltid ett behov av, vi går i minus 5. Det är inte det kanske det bästa, ni ser inte det med det här uppe. Kolla, 3 masonry kvar. Next turn. Det är ju surt att inte screen capture eller capture funkar som vanligt. Det funkar, säger Flying Fox Svensson. Det är bra, men när jag kör, nu kör jag en annan inställning, vilket gör att ni får en liten kant här uppe. Liksom det fönstret, det är inte riktigt så det är tänkt att det ska funka, men du får göra det. Så målet är som sagt att få upp en armé. Nu har vi ju en Stone Aged. 1, 2, 3, 4 archer som på distans kan bombardera Lu Jiang. Det är väl även det hund som är här nere, misstänker jag. Skitsamma. Och sen har vi då 1, 2. Det kommer en spearman där. 7 turns. Var inte det 4 alldeles nyss? Nu, cities management. För helvete. 5 turn. Då har vi inne ingen growth. Nej, men då... Unemployed citizens. Bra. Nej, då är det bättre return to map. Då är det bättre att det ändå är growth i staden. Då har vi fixat spices här. Och masonry skulle komma sen. Vi har iron där. Vi får bygga iron. Vi kör lite micromanagement här i början innan det blir lite mer automatic. Yes, så här ska vi bygga en till plantation. Viktigt att få in 8 minus back. Nu kommer vi få en chariot archer. Så frågan är om vi ska gå till attack på en gång här nu. Okej. Du hade inte märkt min lilla kant där uppe förrän jag sa det. Ja, det var väl typiskt att jag sa det då. Men så är det fan. Och frågan är ju om vi ska gå till attack just nu. Vi har ju en archer här också. Surprise attack. Jag tror vi fan kör på det. Jag vill faktiskt slå ut Lu Jiang, eller The Huns. Innan de hinner sprida sig till en tredje stad, vilket gör att då blir det bara ännu mer bökigare. Så vi kör på. Kunde jag inte attackera? Nej,
Är vi fortfarande i Peace Treaty med dem, eller? Declare war. May not attack this point until current peace treaty expires. Så många turns är kvar på det då? Ska vi se diplomacy här. Overview. Thank you. Kan man deal history. Attila. Ends on turn 111. Vad fan, det är ju 88. Ja, då får vi ju hålla koll på 111 försvinner peace treaty. Jag trodde det bara var 10 turns, men okej. Okay. Ska vi se, här har vi science för även 2 citizens. Och här har vi ju each source of wheat, bananas and deer worked en extra. Vi har ju bara spices, cattle, iron, så det här var ingen märkvärdigt där. Vi tar nog... Vi får en food production 2, Statue of Zeus. Men du behöver, vi kör 2 en workboat på dig. I och med att vi har ju pearls och fish. Surt räven, fan jag vill ju attackera på en gång, men då får vi ta det lugnt här då. Får vi glida upp? Kolla, vi hade väl någon Barbarian Campment här nere också. Kanske värt att ta sönder den för att få den culture-grejen där. Du är ju bara en liten sunky warrior, så att du får... Vi drar iväg utforskare eftersom vi kommer ju hinna. Vi kommer ju få en spearman innan det är klart. Det är bara 6 turns kvar. Ska vi även ta ner culture här. Eller ta ner alla barbarer. Barbarians. Next turn. Vi ska hålla koll på Lu Yang. Ska vi bygga in så vi får även få irons här. Försöker spela lite fort där i början. Så att det händer lite. Och inte bara sitter och fjölar sig framåt här. Jag hade ju bara hoppats på tänkt på att bygga 3 städer för att sen ta över de här 2, vilka hade gjort att nu blev Matron klart, det är bra, för kan vi få in Marble, vilka hade gjort att vi hade fått 5 städer ganska snart. Men eftersom det här kriget gick ju lite så där i förra avsnitten och då blev det Peace Treaty och nu verkar det som att Peace Treaty var ju ganska länge, så frågan är om vi ska fortsätta expandera ut längs med den här kusten här och även slänga en stad här innan vi hinner förklara krig. Vi behöver ju lite mer cash för det. En encampment där till. Ska vi se, vad har vi? Open technology tree. Här är vi då. Mathematic har vi gjort. Currency, då får vi ju market. Så det är ju ett sätt att få pengar. Det är 21 turns. Optisk skiter vi. Här har vi tempel. Det är bra. Faith spridning. När religionen kommer in i spelet. Horseman, Stable, Circus Maximus, The Happiness. Måste ha bild Colosseum i Old Cities. Här har vi Colosseum där nere. Och då har vi en Bowman. Så kör vi. Vi kör så. Vi kör en Bowman först och sen kör vi på Currency tror jag. Ja, eftersom vi kör lite combat influerat här i början så är det så vi får köra. Ska vi jaga ifatt den här hand axe? Ah! Pausa dig där. Får hålla koll på den där turnen. Ta den tid du behöver. Ja, det kan man ju göra. Men det är inte så jävla kul om det går lite långsamt så här. Och i dagsläget så här i början har man inte så mycket att göra indirekt. Och det vi ska göra nu är att fortsätta utforska med min warrior här. Jag funderar ju på som sagt att sen please wait. Bygga en till set där kanske för att få upp här. Då behöver vi även bygga en till warrior aktigt som kan ta den där. Så. Jag kan inte skjuta därifrån.
behöver göra det med dig. Bra. Jag vill ha den här culture. Borde vi få nu? Även om det är 8 eller något sånt. 7. Där. 9 culture. Vilket även gör det bra för min, som sagt, policies där. Väntar vi dig. Du får kliva in där. Avvaktar vi. 4 turns där. Han en turn för att utvecklas. Du kommer få en boat och frågan är om vi ska ta pearls här så att vi får in pengarna. Det är nog det absolut viktigaste. Please wait. För jag skulle vilja då, nu kommer ju Warren sån här, jag skulle vilja låsa in den här delen. Vi ser, såg här kommer vi inte längre bortåt österut, men alltså här kan ju potentiellt finna en väg in. Här kan vi promota, vi brukar ju ranged attack. Jag tror vi kör extra defense against ranged attack, sen får ju du heala. Turn it in. Avvakta lite här, vi placerar den runt. 96 turns, det är en stund innan du går upp i level då. Eller går upp i level, går upp i stan. Har vi monumentet klart, bra. Monumentet gjorde så att vi fick 2 culture, vilket gjorde att vi kommer få de här policyn lite snabbare. Ingen mening med att börja bygga något sånt där. Nu ska vi se, settlers i 2 turns. Då tror jag nog att jag tar en... ganska länge. Frågan är om jag ska ta en workboat här ändå. 17 turns. Karavan. Kan jag inte köpa något utav dem? Jag kan köpa en worker, 310. Jag tror nog att det är en 240 för en workboat och då kommer den igång. Creates improvement of water resources like fish. The workboat will be consumed, process it defenseless and will be killed. Ja. Nej, du behöver fortsätta växa, så vi tar en granary på dig. Granary. Next turn. Då kommer vi från Spearman. Och efter det så kan vi ju fortsätta pumpa där. Spearman får gå till höger här. Religion founded. Det var ju tur att vi hann ju göra det där, för man behövde ju ha, jag tror att man behöver ha en, vad heter det? En sån här kollar in. Save for great profit. Det är det vi ska ha, och en great profit. Jag tror, jag hoppas jag för mig att det är 200. Ska vi se, här kunde vi attackera då. Vi har ju ingen som kan försvara här. Så det, jag hoppas att du är snäll mot min improvement här. Nej, det går inte att attackera. Jävla skit. Jag tar den här barrack encampment. Du får springa upp lite här. 8 redan. De går att utvecklas fort, hans städer. Jag vill komma in. Jag vill döda dem. Det är 111 var det dags för att kunna slakta Beijing. On production här, en spearman. Tror vi ska fortsätta. To units and cities from a distance but misstep. Must set up prior to firing. Nej, vi bygger en karavan. Trade routes. Vi måste sätta upp trade routes också. Så att vi får in pengar. Trade routes är ju jävligt bra grejer. Det är bra skit. Så att vi, då får man in pengar per turn under så länge trade routen är aktiv. Och sen kan man aktivera den om och om igen. Accept embassies. Vad fan var det som var... Nu ska vi se. Allows open board and defensive pact. Also allows you to see the location of the... Nej. Back. Det vill vi inte alls intressera. Vi vill inte alls veta vad de håller till. Här kommer det. Jag hoppas inte du attackerar för jag kan ta över min stad.
Jag vill ju bli lite happiness igen så att vi kan få... lite så att vi inte får penalty. Det vill säga att staden växer sämre eller långsammare om vi har unhappiness och det. Så att jag hoppas på att vi kommer till happiness snart. Next turn! Se, nu har de två archers och en... Jag vet inte vad det är. Battering ram. Det är illa. Valletta! Vi har mätt i City State av Valletta. 15 guld. Det är här borta. Västerut om jag minns rätt. Precis. Enemies near. En turn till, sen kommer den här båten. Workboat färdig. Vi klär upp där. The cities of Valletta become an ease at the presence of nearby barbarian encampment. De vill ha bort den encampment. Units need order. Bra. Skjuter vi... Ska vi ta de här barbaric encampment? Du borde känna dig ganska hotfull, The Huns, för att det är, när turnsen väl är din tid är kommen då, kan jag ju säga. Pasture, så vi även fin kossarna, men då lägger vi upp en production där också, det är bra. Du borde också snart vara klar där. Ska vi se om jag kan skjuta. Yes! Grymt, next turn. Lu Jiang, du borde känna dig hotfull. The Huns. Då har vi Orleans, för att det kan sitta. Ja, det är City States. Vi har ju två City States här. Det är bra. Det är bra. Det är liksom, de brukar man låta låta vara, just för att de är inga players, men man kan ju få dem allierade på sin sida och så vidare. Så att, jag tycker inte jag next turn. Så. Zeus has been built. Colossus, väldigt vad de är. Två religioner också. De är aktiva. Nu fick jag min workboat klar här, men nu kommer han, hoppas jag dödar han nu. Yes, han dog, va? Ja, bra. Så, workboat. Då ska vi få in pengarna här. Luxury resources. Nu har vi happiness 3. Det är grymt. Vilket gör att nu kommer ju det mesta gå bättre, hoppas jag. Det penaltyn som man hade när det var när det blir uneasy, unhappiness i sitt rike är inte riktigt bra. Nu ska vi se... Om vi ska ta en settler till här. Ja, vi kör. Jag tror vi kör en settler. Eftersom vi har armé åt det här hållet. Och det är ändå några turns kvar innan vi börjar närma oss för att förklara krig här. Så. Vi kör in marble först då. För att det är pengar. Kliver in här på en gång. Kan vi skjuta sönder din spearman. Och du borde kunna börja bomba. Bra, bra. Det går framåt i alla fall, det är det viktiga. Det är det viktiga, absolut viktigaste. Next turn. Ja. Så länge vi inte ser något mer än de här fyra, eftersom det här är en scout, men de här är soldaten och det här, så känns det som att jag potentiellt skulle kunna besegra dem. Nackdelen är ju om de kliver in i
oj, i staden här, vilket gör att som de här archer är ju i, lokerat i staden, vilket gör att då kommer jag inte åt dem. Då har de ju två attacker från staden varje turns. Och March vandrar man inte bra. Du har redan composite bowman nu. Nu går fort för er. Marble.